Lilla Nils! Nils! Alltså gör ni det creepy? Ja, det gör vi. Varför gör ni det? Jag förstår ingenting. Det här är ju kaos. Den här är... Men nej, Lilla! Jag tycker det är smalt. Det är inte några som gör det här. Men det är inte ens folk ser på Laila. Nej! Nej! Oh my god! Lilla! Konditionen är lite off alltså, men jag har varit borta ett tag på den här skalan. Då ser inte hur långt. Nej, men det är alldeles lysande. Jag ringer den. Försiktigt och långsamt. 1, 2, 3. Så, vad är du ute för en operation, hur känns det? Jättebra, perfekt, helt underbart. Håll i gärna upp till bevis här nu. Den här skadan kanske. Tejpad på. Älskling, du måste ju rehabilitera. Wow, det var mycket större. Men jag känner reaktionerna är kvar och allt sånt. Men det är mest konditionen. Men konditionen går snabbt, det är bara tillbaka. Det är inga problem. Men vad ska man göra? Första passet? Ja, nej, andra. Nej. Jag körde igår. För jag gick till rehab förr igår och då sa han så här bara, okej, nu när du kör första passet tillbaka så bara ta det lugnt, bara ingen stress, bara kör långsamt och kom tillbaka. All right. Och så kommer vad sa du? Höger. Det är enkelt. Det är enkelt. Så jag går dit och så tänker jag att jag ska köra lite lättare liksom. Och så är det 18 ronder thai-boxningssparring liksom. Igår? Ja, igår. Ja, så det var ingen lätt start tillbaka. 18 ronder? Ja, det var ganska. Det var nice. Jag har ju längtat efter att bli slagen i facet och slå i facet, så det var nice. Ja. Det låter lite psycho, men jag gillar ju att bli slagen i facet. Det är... ja. Framförallt när du inte fått köra på taget. Nej, exakt. Höger, höger, höger. Tillbaka. Var ska jag? Höger. Får man köra höger? Jo. Vänta, nej, kör inte heller. Va? Varför då? Eller ju, kör. Alltså du är den sämsta backseat driver någonsin. Men nu blev det rött, när har de tänkt att jag ska köra? Nu kör vi då. Alltså, kom igen. Nu kör jag, är det du vill? Alltså såhär, what the fuck? Jag tänker att vi åker till mitt lilla hus först. Och sen kan vi åka till familjens hus. Och så kan vi hänga där lite. Om vi kommer fram. Det är antingen du eller jag. Det är så jag måste tänka. Och det är inte så här ett mindset som är nice att ha hela tiden. Man vill ju kunna slappna av och bara vara normal. Fattar du? Att gå från att vara normal, snälla Liam här, till att gå in i liksom match mode liksom. Det är ju en switch man gör. Ja, exakt. Nu drar vi. Vill du käka någonting? Ja. That's a bet, right? That's a deal, right? That's a deal, right? That's a bet, right? That's a deal, right? That's a deal, right? Hey, coming down like... Fan. Alltså jag har aldrig varit med om att det har varit så här. Så här mycket så här... väntetid i trafik och det alltså allt möjligt, det är helt jävla sjukt. Hey boys,
Nu. Shit. Finally, vad ska man ha? Hon kanske det tar 30 minuter innan hon svarar. Ja. Hallå? Hej, så är det Jesper Aldersax. Hej, jag kan ta till uppställningen. Tjena. Ett friskt mål. Yes. Och ett... Original. Ett friskt mål. Ja, och sen ett... Cola. Va? Ja. Och sen ett original. Något mer? Ja, och sen... kör en... spicy chicken mål. Fricka. Sprite. En spicy då, ja. Och sen chili bee också. Och sen en chili bee också. Smältad cheddar. Och smält cheddar också. Ja. Och sen... Vill du ta chili cheese? Ja, jag tar chili cheese. Och sen... Och sen en sex chili cheese. En sex stycken chili cheese. Ja. Ja. Och sen... Kör en... kör en... Har ni tryffelmajo? Har ni tryffelmajo? Nej. Okej, kör. Om man mycket så har vi. Okej, kör två, nej förlåt. Kör en till chili bea istället. Du ska ha en smältost och sen en chili bea och en till chili bea också. Ja. En till chili bea också. En till chili bea. Ja. Så det blir fyra stycken chips då. Fyra? Ja, okej. En cheddar dip och en umami dip. Okej. Ja, bra. Var det bra så? Ja. Tack. Gun blir typ 70 spänn bara dipsåser. Nej, vi sitter här och väntar 45 minuter senare eller någonting. Snart får vi grisa lite hamburgare. Massor med dipsåser. Tack så mycket. Åh, jävlar, jag har tappat hela. Redig jävla beställning. Shit. Äntligen. Nu ska vi grisa. Nu jävlar. Den här videon är inte i Stockholm. Jag är så jävla hungrig. Mm-hmm. Så extra hungrig för det tog så jävla lång tid. Ja. Vilken var den första så här riktigt feta galan som du var på? Alltså på plats. Live? Ja. Alex när han körde mot Glover. Åh, jävlar. Det var typ det fetaste jag har sett live. Det där kommer jag aldrig glömma faktiskt. Jag tror inget slår den alltså. Den eran av Alex var inget att leka med alltså. Shit. Han har aldrig, alltså det där är hans... bästa performance någonsin, tycker jag, hands down. Då känner jag att jag vill starta en podd. Fighting-podd eller allmän podd? Allmän, men jag vill snacka mycket om fighting också. Mm. Du är gäster, co-host, exakt. Ja, men det är typ så jag tänker. Jag tänker en co-host och sen gäster också. Mm. Nej, det värsta som har hänt i hela så länge som jag har på med kampsport, det är min arm. Kan du ta det igen, vad som hände med? Det var inte Irman som slog på det, va? Nej. Vill du ge ut de här face-off-bilderna? Folk trodde ju han var skurken. Nej, det var många som trodde Irman. Nej, men det var inte... Det var på brottningsträningen direkt, eller dagen efter det. Mm. Så körde jag brottning. Så här, en grabb gick, han skulle gå för ett kast. Och istället för att bara låta mig själv bli kastad, istället så hamnar jag över han i mount. Så blir min vikt plus hans vikt på min armbåge. Så den poppar ju helt ur led. Jag hörde snap så här. Och jag bara, oh fuck. Jag tror jag bröt min arm. Och han bara så här, va? Va? Och så bara ställer han sig upp och så bara ser jag min arm peka åt fel håll. Alltså den är ju gått sådär. Så jag bara, ah shit. Nu är jag fan mätt alltså. Jag går typ spy. Men fan, ska vi packa ihop oss och ja. Till morsan? Yes. Nej, nu ska vi in till Laila Bagge, morsan här. Det skulle vara kul att höra lite från hennes sida också om det är hans kampsportsatsning och allt. Ja. Tja, är det bra?
Det här också. Ska jag visa runt eller? Ska du visa runt? Nej men fan. Det är ganska stökigt. Ja, ja. Här. Nej, jag får visa runt i ditt. Nej, det är inte bra, men det är jättestökigt. Vänta lite. Nej, nej, stanna. Ja, det här är deras badrum. Fast det här var inte så, det brukar ju vara värre. Tyst. Jag brukar ha typ så här, alltså kläder ända upp till hit. Men alltså, det, sånt här ska man inte berätta. De har, alltså, det, ni har ju en garderob som är större än mitt rum, men ändå har ni ändå kläder i badkaret. Ja, man har mycket kläder. Det är plats i garderoben. Det är därför vi har flytt kartonger med kläder i, vi får inte plats i garderoben med alla kläder. Det är därför jag har pyjamas på mig idag och långkalsonger. Men ni gör mycket sån här, har ju sett att ni kör mycket olika dokumentärer eller intervjuer och, om fighters. Jag tycker det är smart för att det är inte några som gör det här. Jag vill se när du visar ditt rum där nere, det är så jävla städat. Det är nog bättre än vad... Nej, det tror jag inte. Ska jag visa där uppe? Nej, det ska vi inte! Okej, kom då. Nej, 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 sluta nej, nej, Liam, nej, jo. Nej! Varför? Därför det är jätte... Får jag gå och titta först? Men Kitty där uppe också, det är ingen fara. Nej, men jag måste titta först, kan du visa? Men snäll. Hur kan du liksom ta hem folk till och grejer, men jag har inte haft städat? Hur ofta har ni folk som springer och filmar här? Oh my god, ofta. Vi har ju, jag har precis avslutat Power Kvinnor, den serien. Men det är ganska ofta vi har kameror här faktiskt. Jag tänker väl inte på att kamerorna finns faktiskt. Gör du det? Nej, men jag skulle säga att alltså, mycket av uppväxten har ju varit så. Med kameror och med allt möjligt. Så man har ju blivit ganska van vid det. Och det, kan ju, alltså, det är också en fördel för MMA. För att det är ju mycket media och mycket sånt. Jag ska bara ropa. Kit! Kit! Han är så jävla... Kit! Du drar en jävla rund! Men gå in och fyra! Ja, det är liksom The Crib! MTV Crib! Här är Kit Trump med lite... Kit! Ja, framtida fotbollsspelaren, fotbollsstjärnan. Jag tror vi hoppar dem så. Kan jag visa kontoret eller? Nej, jag tycker vi går till dem. Hej! Okej, hej då! Core of Limits. Här är en toalett. Det är minitoa. Alltså gör ni The Crib? Ja, det gör vi. Varför gör ni det? Du har mascara och... Nej men alltså jag förstår ingenting. Det här är ju kaos. Sen här är... Nej men när han sa att han ville börja med MMA. Det är klart. Jag skulle ljuga om jag inte skulle känna någonting. Det är klart jag gjorde det. Min första tanke var att shit, han kommer se helt demolerad ut i ansiktet. Men det är väl skitbra att gå och slå sönder ansiktet och få såna här stora öron och liksom spräckt näsa. Och det började faktiskt i en väldigt, väldigt tidig ålder. 8 eller något sånt där, 7 kanske? Nej, jag var nog 6. 6, ja. Han var väldigt ung, började med judo. Och där såg jag att han hade talang. Och då var det faktiskt en tränare som kom fram efter tävlingarna och sa det att din son har en jättetalang. Jag bara, va? Har han? Och han sa en sak som jag aldrig kommer glömma. Han sa att... Nej, men han har den här tigen. Han har den inre tigen. Och det är den du måste ha för att bli en riktigt bra fighter. Skit i teknik eller vad den är. För saknar du tigen, då kommer du aldrig att liksom lyckas. Om det är hans dröm så vill jag supporta honom med det. Sen måste han gå igenom den själv och ta sig till toppen själv. Där finns det inget jag kan göra. Whatsoever. Det här måste vi försöka komma. Det här är jag sover. Nice. Det är lite stökigt också, men så är det. Lite medaljer här i SM. Ja. Här är massa judo-grejer från när jag var liten. Sen här är någon brottning, Sola Cup 2019. Så det är väl mitt rum. Sen har vi... Ja, du skäms inte. Nej, men... Jag bor ju här, liksom... Ja. Alltså, har du din toalett? Här är din toalett, nu ska vi se. Ja, den var ju faktiskt helt okej. Okay. Ja, sen... Här har vi... Jag vet inte riktigt vad det här är. Det tanken är ju att jag ska ha mina gurkskivor sånt här uppradat här så att det ska vara lite fint. Men de är liksom gömda här bakom. Ja, man ska ju vara lite stolt för sånt här för man åstadkommit, men det har hamnat på sånt här. Här är mer kläder och sånt som jag har. Ja. Sen... Nej! Nej! Liam, det här är bara taskigt. Här har vi... Oh my god! Liam, det här var taskigt! Här har vi...
An episode of Hoarders. Ni kan komma in här, kolla här. Nej! Jo, jo, kom nej, in och jag vet sluta inte. Nu. Det räcker! Men nej. De kan ju... Okej. Det räcker! Men om du skäms över det, varför ser det ut så här då? Därför att vi har vuxit ur vår garderob. Okej. Det där var tydligen off limits. Jag trodde väl att det var någon som dog typ en gång i veckan. Typ i det här. Men det är för att man inte riktigt påläst om det. Men sen ska jag inte säga att jag inte är nervös. För nu har jag ju sett för mycket. Men när Liam kommer gå sin första match. Det är klart att jag kommer vara nervös. Men jag är inte nervös över att han ska få stryk. Eller att han ska ge någon stryk. Utan det jag är nervös för. Och det är faktiskt Liams fel. Det får du ta på dig. Det är det rätt domare? För vad jag har fått reda på. Ja, jag det är det misstaget att visa en Moro Yamasaki compilations. Ja, när de stoppar det så alldeles. Nej, men när det är domare som inte vet vad de gör. Ja. Stoppa in en domare som inte vet hur MMA funkar. Och inte bryter när den ska bryta. Jag kan hjälpa dig med lite du. Ja, tack. Det är sen, lite större hus. Här är ett vardagsrum. Det är ditt, här var det lite så att det sen här har vi en liten, det här är från SM, Kevin och Jerry, det där var ganska nice moment, alltså den har vi hängt upp. Sen här har vi en mammas pool. Hallå, mammas, hallå, lyssna. Han ska alltid visa det som är hemskt. Om ni vill bada sen så är det bara hoppa i här. Asha, vill du bada här? Jag är från det där till en damm. Men alltså det här snackar om att nej, men det är en trashybild. Nej, det är inte så här det ser ut. Det är så det ser ut just nu. Jag tycker det är jättefint här. Ja, härligt. McGregor var väl en som jag tyckte var jävligt bra från början. Men han har ballat ur lite. Men jag gillade hans hela hans approach från början med hela tänket med sättet han pratar på, sättet han marknadsför sig själv, för han såg sig själv som ett brand. Jag gillar liksom att han har ett helhetstänk om sig själv, det är inte bara fighter, det är självklart fighter först och främst. Mm. Men sen, vad gör man med det? Man kan göra så mycket mer än att bara vara en fighter i ringen, du kan fortsätta, det ena utesluter inte det andra. Och jag gillade det. Sen så tog han väl rätt steg för långt. Eller två. I början var det McGregor. Alltså så här, när man tittar på typ Prime McGregor. När han var liksom bang på pricken på nästan allt han sa. Liksom han visste exakt han skulle göra allting. Han hade liksom planerat allting. Så där har jag tagit mycket inspiration. Just från han i början. Så nu, vad heter han? Mäseltoffen? Vad heter han? Masvidal. Ja, Mäseltoff. Jag kan inte namnen, men jag vet ändå. Jag vet inte varför. Hon sa att hennes favoritfighter var Masvidal. Jag vet inte om det fortfarande är så. Jo, men det är det. Är det Masvidal? Ja. Även fast han låg och sussade på mattan senast. Ja, men alla. Jo, men det är fortfarande. Det är inte det som gör en fighter. Tycker jag. En fighter är hur kommer man tillbaka? Efter att ha blivit golvad. Eller efter att man har haft en riktigt magplask. Var det nu? Alltså en förnedring nästan. Kan du komma tillbaka efter det? Då är du en samfighter. Han går ju omkring. Om jag frågar honom så här. Liam, har du gjort läxan? Han bara. Ja, ja. Jag bara, men hallå, vad hade du för läxan? Jag vet inte. Jag tror jag hade engelska. Jag bara, men kan du prata med mig? Ja, men vadå? Va? Alltså man kan aldrig ha en diskussion med honom utan att han går och skuggboxar. Hela tiden. Just kampset är ju ett ballt exempel. Liksom. Han måste ge dig en del inspiration också, kan jag tänka mig. Jo, absolut. Men sen också, så jag har ju känt kampset jävligt länge. Så det var ju coolt att se han liksom gå från bara en kille som jag tränade med till Khamzat Chimaev. Liksom. Men han var väl den första som du tränade med, eller var det Bilal? Nej, det var Khamzat och Bilal. Jag tränade med Khamzat och Bilal. Båda två. Första. Men det var nog lite mer med Khamzat. Men jag körde med Bilal också. Men det var de två som tränade med lite MMA-brottning. Det här är dina saker. Det här är sångfågeln, mamma. Nej, men det är väl det jag har. Alltså bland annat mina såhär platina och guldskivor. Med olika artister och så. Men snälla, alltså, det är inget hotellrum, det är liksom folkbubbel. Nej, men alltså det här, låter inte ens folk se på Laila. Alltså, det är värsta kaoset här. Ja. Liam kommer alltid ha ögonen på sig på grund av att dels han är lite offentlig men också för att jag är hans mamma. Och det är väl både på gott och ont. Att lära sig hantera allt det negativa med negativ press och så vidare, det har jag fått lära sig hantera på grund just av det här. Det är också så att
han måste ju alltid få bevisa sig, jämt bevisa sig. För att så fort de vet vem han är så utgår man ifrån att han inte kan någonting. Och det här såg man ju redan på SM när han gick in och skulle tävla SM. Alla började garva som han skulle möta. Aha, okej. Okay. Och hur länge har du kört då? Ja, typ, jag kommer inte om det var typ 2 eller 3 månader. Han bara kört brottning. Och då började de skratta ännu mer. Bara, lycka till. Och jag kommer ihåg när han kliver in i ringen. Hela den stadion buade. Bu! För att de tyckte att han var bara en kändisunge i deras ögon. Men det där buet varade inte så länge för att han vann. Kul att vi fick komma hit och gästa lite i stökiga rum och någonting här. Det är fantastiskt. Ja, där fick ni se en dag med Liam Pitts som är tillbaka efter sin skada, back on track. Han är i träningen och snart, inom några månader, så får vi nog se den här MMA-debuten. Riktigt kul att följa hans resa framåt. Glöm inte att prenumerera på våran kanal. Tryck en tumme upp på videon. Skriv i kommentarsfältet vad ni vill se för content på Frontkick och tack för er stöd.